Nyhetsmorgon är torsdag den 20 september och som många vet så kommer regeringen att presentera höstbudgeten idag. Ja, finansminister Anders Borg ska begå den berömda promenaden klockan 9:15. Men innan dess begår han en berömd promenad till oss här på Nyhetsmorgon. Han kommer ju redan 7:15 hit och berättar vad han sen ska säga 9:15. Ja. Får ni reda på det först här? Precis, först här. Men nu först så är det dagens dubbel ifrån Solvalla.